Oxidation, det vet ju nu att det betyder att elektroner avges, och reduktion, det betyder att elektroner upptas. För att hålla reda på det där i en reaktion, så har man infört ett begrepp som heter oxidationstal, så det ska jag prata om nu en stund. Då skriver vi direkt så här att oxidationstal eller bara OT om man vill förkorta det, det är ett sätt för att hålla ordning på elektronerna i en kemisk formel. Man kan i korthet säga så här att oxidationstalet anger hur pass oxiderad eller reducerad en atom eller en jon är. Nu ska jag först i den här videogenomgången visa hur man kommer fram till oxidationstalet för atomer i olika föreningar. I de två nästkommande videogenomgångarna går jag sedan igenom hur man använder oxidationstalen för att namnge jonföreningar och för att balansera redoxformler. Men vi börjar här med att kolla på aluminiumjonen, Al3+. Vad säger du, är den oxiderad eller reducerad? Ja, om vi tänker på hur aluminiumjonen bildas ur aluminium, så är det ju genom en oxidation. Aluminium oxideras till en aluminiumjon och tre elektroner. Aluminiumjonen, Al3+, är oxiderad. Därför ger vi den oxidationstalet plus 3. Vanligtvis gör man då så här, att man skriver oxidationstalet ovanför jonen eller atomen i fråga. Lägg märke till några detaljer eller kemiska skrivregler här. Oxidationstalet skrivs med romerska siffror, och man har plustecknet först och siffran sen. Jonens laddning däremot skrivs med arabiska siffror och plustecknet sist. Låt oss sedan kolla på kloridjonen, och fundera på om den är oxiderad eller reducerad. Då är det ju så att kloridjonen bildas genom en reduktion, då klorgas tar upp två elektroner och omvandlas till två kloridjoner. Kloridjonen, är alltså reducerad, och därför ger vi den oxidationstalet minus ett. Återigen, när vi skriver ut oxidationstalet, så sätter vi det ovanför kloridjonen här. Om vi istället tittar på ren aluminiummetall, och funderar på om den är oxiderad eller reducerad, så skulle man kunna säga att den är varken eller, eftersom aluminiummetallen så att säga är det vi utgår från i grunden. Därför ger vi aluminiummetall oxidationstalet noll, nu var det ju så att romarna inte hade någon nolla i sitt talsystem, så därför måste vi använda den arabiska nollan när vi skriver oxidationstalet så här. Vi ska på samma sätt fundera på om klorgasen är oxiderad eller reducerad, och för den gäller det samma att den kan ses som varken eller. Därför får kloratomerna i klorgasen oxidationstalet noll, och vi skriver klorgasmolekylen så här. Oxidationstalet anger på det här sättet hur pass oxiderad eller reducerad en atom eller jon är. För att man ska kunna sätta ut oxidationstal på alla atomer eller joner i en förening, så finns det några regler som man måste hålla sig till. Den första är så här: att oxidationstalet för atomerna i rena grundämnen är noll. Här ger jag tre exempel, järn med oxidationstalet noll, vätgas med oxidationstalet noll och syrgas med oxidationstalet 0. Men det finns förstås 115 exempel till i hela det periodiska systemet. Sen är det så att oxidationstalet för syre i kemiska föreningar nästan alltid är –2. Så är det till exempel i natriumoxid här, där syre har oxidationstalet –2. Vi har också magnesiumoxid, där syre har oxidationstalet –2, Kolmonoxid och vatten, överallt har syret oxidationstalet minus 2. Men det finns ett par undantag. Förutom i syrgas, där syre har oxidationstalet 0, finns det även peroxider, alltså föreningar som innehåller peroxidioner o 2 2 I peroxider har syre bara oxidationstalet minus 1, som till exempel i väteperoxid, H2O2, Nästa regel är att oxidationstalet för väte är plus 1 i nästan alla kemiska föreningar. Tittar vi på till exempel vatten, så har väte oxidationstalet plus 1. I saltsyra eller väteklorid är oxidationstalet plus 1, liksom i svavelsyra, H2SO4. Även för väte finns det dock ett par undantag, och det är att förutom i vätgas, där väte har oxidationstalet noll, så finns det även hydrider, alltså föreningar med hydridjoner, H-. I dem har väte oxidationstalet minus ett, som till exempel i natriumhydrid, NaH. Sen är det så att summan av oxidationstalen i en oladdad molekyl ska vara noll. Det kan man använda för att beräkna oxidationstalen för de olika atomerna i föreningen, till exempel kan vi titta här på oxidationstalen i ammoniak, en h 3 I den får kväve oxidationstalet minus 3, medan väte får oxidationstalet plus 1. Det är ju så här att väte nästan alltid har oxidationstalet plus 1. Eftersom det är tre väteatomer i en ammoniakmolekyl, måste kväve få oxidationstalet minus 3 för att summan av oxidationstalen ska bli noll. Vi tittar på ett exempel till, nämligen dikvävepentaoxid. Här får vi istället kväveatomerna oxidationstalet plus 5. Hur kan jag veta det? Jo, det är ju fem syratomer i dikvävepentaoxid, och var och en av dem har oxidationstalet minus 2. För att summan av oxidationstalen ska bli noll, måste var och en av kväveatomerna då ha oxidationstalet plus 5. I en atomjon är det sedan så enkelt att oxidationstalet är lika med jonens laddning. Tittar vi till exempel på en kaliumjon, så får den oxidationstalet plus 1 eftersom kaliumjonen är envärt positiv. Fe2+, får på samma sätt oxidationstalet plus 2. För negativt laddade joner gäller samma sak, som till exempel bromidjonen som får oxidationstalet minus Sulfidjonen, som är tvåvärt negativ, får oxidationstalet minus 2. För sammansatta joner gäller sedan att summan av oxidationstalen ska vara lika med jonens laddning. Som exempel tar vi och kollar på sulfatjonen här först. I den får svavelatomen oxidationstalet plus 6, och syratomerna får oxidationstalet minus 2. Hur kommer jag då fram till det? Jo, det är ju fyra syratomer, som var deras har oxidationstalet minus 2, sammanlagt minus 8. Eftersom summan av oxidationstalen ska vara minus två, så måste svavelatomen då ha oxidationstalet plus 6. Vi tar och kollar på en plusladdad jon här också, ammoniumjonen. I den får kväveatomen oxidationstalet minus tre, medan väteatomerna får oxidationstalet plus 1. Det är för att här är ju fyra väteatomer, och väte har ju nästan alltid oxidationstalet plus 1. För att summan av oxidationstalen ska bli ett plus, måste då kväveatomen ha oxidationstalet minus tre.